gång som min mamma hör på med detsamma. Det här vill jag nog att du kommer ihåg. Du är som andra, det kan ingen klandra. Det är på din storlek det hela beror. Vart möte blir kort och delfiner flyr bort. Och all småfisk har smider så kvitt som de kan. Då blir glädjen gemensam trots att man är ensam. Om vi ställer upp för varann. Vad med nu? Så tänder jag ljuset. Här är ingången. Hon sa om och om igen, nog finner du en vän. En dag det hände, vad var det jag såg? Något stort som kom hitåt, en jättestor ångbåt. Då fick jag idén och jag snabbt mig försåg. Med sängar och lampor och stolar och mattor. Och allt som är högst för en kryssning i lyx. Annonsen är viktig för en som är driftig. Och som ställer upp för varann. Så stanna i evighet här i min lägenhet. Här är du trygg ifrån stormar och blåst. Strunt i vilket väder och varmare kläder. Och välkommen hit och känn dig som hemma. Här ställer vi upp för varann.